Hej och välkommen till Inspirationsfamiljen. Idag är vi på utflykt. Och vi är ute i de svenska skogarna och ska hitta ett ställe som heter Magnolia. Som ligger i Nossebro i Västra Götaland. Och där ska de ha en helt otrolig dahlia-utställning på över 900 dahlior. Det ska vara helt fantastiskt. Och de har dessutom massa pelargoner som jag älskar. Så att, vi ska ta oss en sväng dit och titta på det här helt otroliga blomsterhav. Nu är vi här på Magnolia och det första vi möts av är ett otroligt pelargonhav med alla sticklingar. Och här är en av de stora moderplantorna. Jag tänkte vi kan gå in och titta på moderplantorna först. Jag hörde en gång, när jag varit här en gång innan, och det var en som sa att pelargonerna ser ut som att man har kommit till Mallorca. Att de är så stora som nere i Spanien. Och jag kommer inte ihåg det själv för jag har bara varit där när jag var liten. Så att men de är väldigt stora. Men det här är en turkisk jätte. Och den är verkligen stor. Det är så här man vill att sina pelargoner ska se ut hemma. Så här stora och blomma så här otroligt fint. Det finns ju hur många häftiga sorter som helst. Det är ju inte sådana här vanliga man kan hitta i vanliga butiker. Utan här är lite mer samlarpelargoner här de har. Här finns det lite mer andra bladigt. De flesta man kanske kan tro att pelargoner ser ut som de här gör i bladen. Att det här är vanliga pelargoner och så. Men det kan ju faktiskt se ut så här också. Med såna här små blommor. Så väldigt annorlunda. Den här kan man ofta se i butik när man är ute och handlar. En Calliope. Jag tror jag visade den på en video på en förra trädgårdsvandring tror jag det var. Och då var det den här jag visade på parkeringen. Och det är precis en sån här mörkare. De är lite mer tåliga för regn om de ska stå ute. De är jättefina är de. Och här har vi lite rolig. En bonsai-pelargon. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Jag tycker den ser lite halvt vissna ut. Men den är lite häftig så. Och här är en sort som jag skulle vilja ha själv. Mr. Wren Splash. Lite annorlunda blommor. Och här är de här klassiska. Man kan se de här vanliga fyllda pelargoner här. Och här är en som heter Mikael. Mikael. Den var trött. Som du då? Mm. Men jag har bestämt att vi inte ska köpa någon. För du har ju 110 plus hemma. Ja, det tror vi också på. Ja. Här har vi en som har lite... man ser nerverna i bladen. Det här är en Bornholm. Det finns även en annan sort som heter Crocodile också. Som har det som är mer hängpelargon. Men det här är en rosenknoppspelargon just den här. Och här är en Mallorca. En Swiss Star heter den också. Eller Mallorca. Lite häftig. Och här har vi en stor bonsai. Kan man verkligen säga att den är stor. De är ju ganska många år de här. Ser ut som broccoli. Ja, faktiskt. Den här tycker jag är så himla fin. Och det är ju en ampel. Alltså en hängpelargon. Nu tar vi bara en snabb titt på sticklingarna. Vi tittar innan vi tar och går ut och kollar på dahliahavet. Det finns ju några stycken att välja på. Så någon kanske följer med. Vi tar och kollar vidare sen. Vi går ut och kollar på dahliorna nu. Det är så många häftiga dahlior. Alltså det här är ju en pompomdahlia. De ser ju runda klot. Jättefina. Och här har vi en annan sort som också är det. Men helt annan. Här är en kaktusdahlia. Det kan ni kanske se på att den är lite mer spikig i formen kan man säga. Och nästan lite rund också. Den var väldigt fin. Den var ju fin den färgen. Köper man snittblommorna här då eller?
Man kan köpa snittblommor. Man kan gå och klippa dem själv. Och ta med sig en bukett hem. Då så betalar man för varje gren, tror jag det är. Sen kan man nog även beställa på deras hemsida som knölar till våren. Här har vi en som är väldigt mörk. Den här tyckte jag var väldigt fin. Nästan ser ut som choklad nästan. En lite annorlunda sort tycker jag. En anemon. Ja, kolla, kom fjärilen också, vad lägligt. Det här anemondalia. Lite annorlunda. Titta. Fjärilen kom så. Väldigt mycket olika. Så här är en jättestor dinnerplate. Du ser mina händer här. Den är görstor verkligen. Och så ser vi på den här stora. Och så ska vi ta och titta på en väldigt liten modell nu också. Så vi kan hitta någon väldigt liten låg. Så kan vi se liksom skillnaden. Så här vilken variation. Ja, verkligen variation. Du ser, här står jag upp och har båda mina händer. Så ska vi se om vi hittar en liten här nu också. Och här ser ni är det helt annorlunda. En väldigt liten modell. Jätteliten. Men väldigt söt ändå. Den nästan utmärker sig mer för att alla andra ser så himla lika ut på något sätt. Men det här ser båda mina händer. Den är ju väldigt, väldigt stor skillnad. Har vi hittat ägaren här. En av ägarna till Magnolia här. Jan. Och vilket fantastiskt ställe du har här. Helt otroligt. Vilket blomsterhav. Så himla inspirerande att se. Största utställningen i Europa tror vi. Vi tror inte att det finns någon annan som har över 1000 namngivna sorter att visa upp. Oj, det är så många alltså. Ja. Det är nästan så att man vet inte var man ska börja titta. Helt otroligt är det verkligen. Kan du berätta lite om det här stället? Har hållit på och sålt dahlior sedan 2002 och då var det ju trädgårdsintresserade, men övriga hade ju en gräsmatta och ett äppelträ och inget annat i trädgården. 2005 så hände det en grej. Då var det unga tjejer som kom och sa att jag har äntligen flyttat hemifrån och fått en balkong. Jag har satt 2 dahlior där. Då tänkte jag att om 10 år så köper de hus och då lär det jädra mig bli rabatt med dahlior. Och så blev det ju. Sen så hade jag en son då, Joel, som håller på med databiten och ordnar en hemsida. Så då blev vi störst i Europa på dahlia-knölförsäljning och är fortfarande det. Och då kan man beställa och se det? Kan man beställa, ja. Och kan man köpa väldigt även stora. här? Här i april och maj har vi öppet butiken. Då kan man gå och plocka. Men det är ju så, det har ju smittat av sig på övriga generationer. Så nu är det väldigt många som vill ha dahlior. Ja. Och det är ju dels också för att vi har bytt livsstil lite grann. Nu har vi ställt grillen där hemma och gjort en altan. Och då är det att äppelträet fram på hösten inte så roligt längre. Nej, precis, man vill ha lite färg. Lite färg runt sig. Just det. Och det alla märker ju att det mår bra utav det. Ja, verkligen. Att insupa färgprakt nu. Så vi har det i färskt minne innan den gråa årstiden kommer. Ja, det behövs. Det är ju väldigt många som fascineras över stor variationsrikedom dahlian erbjuder. Ja, det är verkligen. ingen som kan gå oberörd förbi 1000 sorter utan att bli vi, imponerad. det är verkligen, vi bara wow, alltså det var verkligen så. Har du några bra tips hur man ska lyckas med att hålla borta de här mördarsniglarna? Mördarsniglarna, jag brukar alltid säga att jag har inget problem med dem för att efter regn så luckrar jorden för att det ska hålla kvar fukten. Och för att det ska bli luft till rötterna, det är väldigt viktigt. Och det har en effekt till det att tar jord som den är ju torr då, porös på ytan och då
kan inte sniglar gå i den lösa torra jorden. Okej. Så de går på gångar och så där. Och så är det inga problem för jag hackar efter regn och de får vara i trädgården. Ja. Men våren 2024 då regnade det i 3 veckor precis när dahliorna var på väg upp. Oj då. Och då fick jag problem. Då var det alldeles för många. Det var så. Ja. Så då fick jag ge dem blåa korn och minska antalet. Men nu är det normalt år och då har jag inte några problem längre. Nej, de Men det är ser ju väldigt sådär fina. att sent på hösten brukar jag rekommendera snigelnix. Ja, det kostar ju och en vill ju inte kasta pengar på de där sniglarna som inte hör hemma. Men det gäller ju nu det sista på hösten att en får ner antalet så det inte är för många som överlever vintern. Och gör man Och sen det då? att när en dödar en snigel så brukar jag ta en nypa med blåa korn och lägga där för då finns det säkert fler där. Ja, just det. Och därifrån de kommer och sådär att man försöker att få dem till att bli färre som överlever vintern och sen de första som kommer på våren. Gäller ju att de blir matade och i järn så de inte in och lägga 100 ägg var. Ja, just det. Så du springer inte och plockar sniglar och sånt då? Nej, utan en tar väl mest foten då. Det är så? Istället, ja, och så lägger ut lite korn för att hålla nere antalet. Ja, just det. Tidigare har jag inte brytt mig så mycket men det är ju det där att när det regnar så där så kan de ju smyga ut i. Och har man då perenner eller annat för nära in på då kan de ju ta sig över där men annars så är det en effektivaste att hålla luck och jord. Luckejord. Ja. Vilket är bra för dahlior. De behåller den fukten och syresätter jorden. Låter som att jag till och med skulle kunna fixa det ju. Just det, Faktiskt. ja, det ska man göra. Ja. Och jag brukar ta det här exemplet att vi ser ju bönderna som har odlat potatis. De sprutar ju så det finns inget ogräs. Nej, just Men det. ni ser ju dem ute och luckrar och harvar efter regn. Just det. Varför det? Jo, det är så det skorpa och så blir det inte så bra utan det ska ut och hacka. Just det. Det ska jag ta med mig. Det var väldigt bra Det tips. är, Väldigt bra annars så tips blir var det det. inte så bra Ja. resultat. Det Det är ser därför vi. de gör det, inte bara för att de tycker det är roligt utan Nej, det är men för då att fick vi det förklarat med. resultatet ska bli bättre. Ja, men det på var ju potatis och det är precis likadant med andra växter. Det ska vara just det. luckor yta. luckeryta. Just det. Ja, det funkar ju uppenbarligen här. Ja, Tanke på hur det är vi fint ser det ju, är. jag börjar att vattna nu i veckan lite grann och kommer det inget regn så är jag tvungen för nu är det ju månaden sedan det kom någon. Ja, just det. Ja. Så att, men det är första gången i år då. Det är så. Jag har inte vattnat förut. Får tacka så jättemycket för att du ställde upp på en intervju här och väldigt fint och inspirerande ställe du har och det hoppas fler verkligen hittar hit för det är ett helt fantastiskt ställe. Det är Magnolia i Nossebro heter det så ta och kolla in det på kartan var det ligger. Så tacka så mycket Jan Tack. och tack för att ni tittar på Inspirationsfamiljen. Ha en fortsatt fin dag. Hej då!